den här då. Vi har... det är ju den här hållaren till oken vi håller på med nu. Jag har gjort en modell i OSB här då. Som gör precis det jag vill. Fäster mot navet. Och så ger den offset in till oket. Hålbilden mot navet är ju samma som den gamla bromsskölden. Den visar ju även frigångsbehoven här då. Runt navet och allting. Sen med den. Och nu har jag gjort den i 8 mm plattjärn här. Första delen i alla fall. Sen ska jag ha offseten på här då. Men nu ska jag ge mig på själva hålbilden här. Och då har jag ju mallen perfekt här. Så vi ska börja med det. Och skiva. Och nu är det lite temporärt monterat här bara för att kolla spelet och så. Och nu tar det lite, vi ska gnaga ur lite mer i oket där. Hela sidan, men annars så går det fritt här nu. Så. Det blir nog super det.